Jag heter Moa Lignell och jag bor i Alingsås. Jag är 17 år. Jag lyssnar på väldigt blandad musik. Joshua Radin, James Morrison. Jag har hållit på musik hela mitt liv. Jag började spela gitarr när jag var 8. Om jag vinner Idol så hoppas jag att jag får hålla på med så mycket musik som möjligt. Och jag vill kunna leva på musik. På fritiden så skatar jag. Och är med kompisar. Dricker chai latte. Nej, men jag har en sån här liten cruise skate. Lite old school. Så väldigt så här surfig. Så det är det jag håller på med. Det bästa med att stå på scen är att man har väldigt mycket kontakt med publiken och det blir fett ljud också. Det blir så här. Det känns sjukt kul att gå vidare. Jag kan inte fatta det än typ. Men det är en sån stor chans man har fått och jag ska verkligen ta den här chansen. Tack så jättemycket för att ni är mina fans och ringer och röstar och smsar. Ni betyder jättemycket för mig. Thank you.